Det var den dagen det hände. Det kom en bil till Sjövik, en lång, svart, främmande bil. Vid ratten satt en chaufför och bredvid i framsätet satt en äldre, flintskallig man med röda kinder och spetsig näsa. Är detta Sjöviksgården? Mm, det här är Sjövik. Ja, då har jag så kommit rätt. Nå, finns här icke en hingst, en grosses hingst med vita och bruna fläckar? Alltså, han har rymt från mina cirkus, förstår damerna, och nu så har vi letat och letat över halva Sverige efter den hingsten. Vad det är varmt denna sommar. Nå, alltså, var kan ni så ha den hingsten någonstans? Han talar om blixten. Spring och hämta mattan fort. Skynda dig. Ett ögonblick bara. Han som äger gården, han kommer strax. Ja, bara det går fort. Vi måste alltså ha den hingsten med oss hem igen. Min cirkus ska ju nå över till Danmark ikväll och sedan vidare till kontinenten. Vi måste så ha den hingsten med oss. Vilken tjatgubbe, tänkte Lotta ilsket. Här hade blixten varit lös och fri i flera veckor och nu var det plötsligt som bråska. Hon tyckte instinktivt illa om den fete mannen. Han verkade inte alls vara en sån som hennes blixten kunde tycka om. Men nu äntligen kom mattan. Den fete och mattan hälsade på varann. Den fete började på nytt tala om hingsten som hade rymt och nu måste han ha igen den fortast möjligt. Mattan verkade också misstänksam mot honom. Det syntes lång väg. Ja, vi har honom i paddocken här nere. Han är svårt skadad och halt på höger bak och mycket vild. Jag tror inte alls att han kan flytta sen. Vi får få tala med veterinären först. Ach, den hingsten. Ja, han har aldrig varit så vild. Men en stor kunstner. Alltså, vilken dansör. Det är min bästa hingst. Och så rymmer han bara från mig. En natt så har den busen bara slitit sig i stallet och bara ryset sin väg. Alltså, bort väg. Vi var då i närheten av Tranås. Und som vi har letat och letat och polisen är ja odoglig, icke hitta och vi heller icke hitta. Ja, han har sprungit vild här nere i flera veckor. Vi har också försökt fånga honom utan att lyckas. Men ja, så fick han ett träd över sig i ovädret här om kvällen och då tog vi honom. Ska den otäcka kan få ta blixten härifrån? Då blir jag galen. Ach ja, det är han ju, min vackra Pacho. Kom Pacho, kom till mig. Pacho, vilket dumt namn. Titta på blixten, han har blivit galen. Lotta tvärstannade och nöp Pia hårt i armen. Blixten hade stått och betat. När han hörde fotstegen på stallplanen lyfte han genast på huvudet. I samma ögonblick måste han ha hört den fetes röst. För han strök öronen platt bakåt mot nacken. Han slängde till med huvudet med uppdragna läppar så alla tänderna syntes. Och så började han rusa av och an i paddocken som en galning. Han är ju rädd, ser inte det? Han blev rädd för gubbens röst. Ja, men Pacho, min vän, men så kom till mig så får vi prata. Ja, det verkar inte som han gillade er riktigt. Han har just ingen lust alls att komma fram och hälsa. Ja, den hingsten har alltid haft en så svårt humöret. Han slog efter mig, ja det var i Tranås. Han försökte bita mig i den armen. Då gav jag honom stryk. Det måste man göra med sådana elaka hästar. Måste man? Det visste inte jag. På mig verkar det som om han har fått för mycket stryk för att gilla er. Hörru, är han inte toppen? Heja mattan! Hur vet jag förresten att hingsten är er? Har ni något bevis? Några papper? Ach ja, många papper, många bilderna också har jag. Titta bara här, här ser ni oss tillsammans. Och det är införselpapper och ägarbevis. Alltså, den hingsten är jag min, det kan jag nog bevisa. Och nu skickar jag hit en transport att hämta honom. Om en timme kan han vara här. Han kan inte transporteras. Han är skadad. Vi måste tala med veterinären först. Jag ger veterinären 1000. Om en timme hämtar vi honom. Punkt och slut. Den fete vände på klacken och stultade iväg upp mot bilen igen. Vad ska vi göra nu, mattan? Du får inte ta honom med sig. Kan vi inte släppa ut honom? Så får han springa sin väg själv. Nej, så kan man inte göra. Det är hans häst. Det är väl ingen tvekan om det. Kan inte veterinär Jonsson komma och säga att han inte får ta honom? Att han inte kan transporteras för han har så ont i sitt ben? Ja, jag ska ringa honom och höra. Stanna här flickor och försöka lugna honom lite.